Fredrik Livstam, grattis till premiärsegen. Hur var det här? Tack så mycket. Jätteskönt givetvis. Det var därför vi kom hit idag, för att ha 3 poäng i premiären. Mycket folk, stora förväntningar, underbart väder, och så går ni in, och att säga att ni tog tag i taktpinnen är en underdrift. Ni var fullständigt överlägsna. Ja, första 30 gör vi det riktigt bra tycker jag, och det är väl främst de minuterna vi kan ta med oss om den här matchen. Syn vi inte bara tvåla till en någon gång till. Låter dem komma in i matchen lite, vi har en 10-minuters period där vi kanske kämpar lite och blir lite slut eftersom vi går så mycket framåt. Kommer tillbaka i andra halvlek och gör det vi ska egentligen. Vi får in 2 bollar och sen försvarar vi vår ledning på ett solidt sätt. Nog för att ni är storfavoriter och att ni har ett bra lag. Men trodde ni att ni skulle vara så överlägsna? Öster är också topptippat, om vi tar just första 20-30 minuterna där. Ja, men det går inte att kolla på delar av matcher bara. Vi är bra de minuterna, men det handlar också om att hålla ut i 90 minuter som jag sa. Så har vi en del perioder där vi är lite svagare, där vi får jobba på kanske. Så vi inte blir så sårbara. De hade också kunnat göra något mål där. Men när vi är bra är vi riktigt bra. Det vet vi om givetvis. Sen är det bara att vi ska hålla det i 90 minuter. Hur upplevde du det att vara tillbaka i en ligamatch då med Helsingborgs IF? Det var ju fantastisk stämning, fansen var ju helt otroliga. Det var ju som en vägg där bak och man kände verkligen deras stöd i 90 minuter, och det betyder jättemycket. Om vi tittar på lite mer konkreta saker då, vad i spelet tycker du det var ni gjorde så pass bra idag? Ja, men vi tar oss fram på det sättet vi vill, bakifrån första 30 som du pratar om där vi är bra, då gör vi de sakerna vi har tränat på. Och vi på ett säkert och lugnt, tryggt sätt tar vi oss fram i banan, och sen i slutfasen blir vi farliga när vi gör det så lugnt och säkert. Så det är främst den biten och de minuterna man vill lyfta fram den här matchen. Max Svensson 2 mål, Darijan Bojanic 1 på straff. Det var säkra mål där. Jag tror du skulle nämna min halvnick i första 5 minuterna. Den var riktigt nära där. Jag vet inte hur långt jag var ifrån den. Men det är väl så som det ska vara. Det är väl härligt att det flyttar på för de är Max in i en ruskig form här. Jag hoppas att den håller i sig. Och Bojanic var väldigt, väldigt bra också. Nu tvingades han utgå med någon slags skada då. Otroligt säker straff också. Det är väl typiskt, han lägger straffen sen blir han skadad. Jag vet inte vad som hände där. Nej, man fick en smäll på höften och det vet man själv. Det kan komma i efterhand det där, och det gjorde det på honom. Strömmar ner lite, men jag tror inte det ska vara någon fara. Och i backlinjen såg det väldigt stabilt ut också. Din känsla av samspeltheten där under premiären? Men vi har kommit längre och längre under tiden sen jag kom hit, och det känns bättre och bättre för varje träning och varje match som vi gör. Nu fick vi jobba mycket med de djupa bollarna och sen höja backlinjen igen, för vi visste att de ville komma mycket bakom oss. Så att det ser bättre och bättre ut. Perfekt start på säsongen. Än en gång, grattis. Tack så mycket.